Så, hej alla bästa tittare. Hej alla härliga tittare. Hej alla där ute. Jag vet inte vad man säger. Jag säger vad man egentligen. Ja, hej Arnold. God morgon allihopa. Oj, nu startade den. Arnold är privatist, mamma jobbar. Jag trodde det skulle bli ett foto. Det var liksom självförsäkringen här. Hej allihopa och välkomna tillbaka till dagens Youtube-film. Och den här videon så ska vi prata lite sex. Jag tycker att det är lite pinsamt att prata om sex, men nu ska vi tydligen göra det. Alltså så pinsamt är det ju inte, för det är ju det mest naturliga som finns. Men det är ju precis som att bajsa och ha sex och typ saker som händer i kroppen, så är det lite jobbiga saker att prata om. Därför ska vi göra precis det idag. För att idag så har jag ett samarbete med Natural Cycles. Så jag ska berätta lite för er om det, men sen ska jag också berätta om hur det gick till när jag blev gravid med Arnold. För att det var ju inte planerat. Jo, jag och Jakob har ju börjat ha sex igen. Eller, oh, gud jag blir alldeles såhär när vi pratar om sånt här, jag tycker det är jättepinsamt. Sluta, vi har börjat ha sex igen. Och i och med det så måste vi skydda oss. För att man kan ju bli gravid om man har sex. Så långt är alla med. Det är många som tror att man inte kan bli gravid när man ammar. Men det är inte sant. Man kan alltså bli det. Och med tanke på att jag förra gången blev gravid fastän jag åt p-piller, så vågar vi inte ta några chansningar här nu. För att vi är inte redo för att få ett syskon till Arnold just nu. Och jag vill definitivt inte bli gravid en gång till på ganska länge. Och jag vill inte heller föda barn på ett tag till. För så nu känner jag att, men nu är det jättebra med ett barn liksom. Men då, efter man har varit gravid, så går man till barnmorskan för att så här, snacka preventivmedel. Jag kände väl någonstans att så här, nej men det är dags för mig att byta preventivmedel, för nu har jag haft samma i 10 år. Och det har faktiskt inte funkat. Jag kommer berätta om varför det inte har funkat när jag berättar om hur jag blev gravid. Nej men så jag kände så här någonstans att nej men det är dags för mig att byta. Och jag vill inte stoppa i mig så här mycket hormoner som jag har gjort i 10 års tid. Alltså jag vet ju inte ens hur jag mår som person eller hur jag är som person utan p-piller. Det var alltså ett ganska självklart val för mig att börja testa Natural Cycles. Så jag är verkligen superpeppad. Alltså varje morgon då så går jag upp och så tar jag tempen. Så. Och så står det exakt vad jag har för temperatur. Och sen så tar jag fram mobilen. Och då startar jag min app som heter Natural Cycles. Och i den då så lägger jag in min temperatur. Alltså exakt vad det stod på den här. Och då får jag upp så här, röd dag eller grön dag. Kan jag ha sex idag utan att bli gravid eller kan jag inte det? Det är ju helt otroligt att det faktiskt funkar. Alltså nu har jag ju kört den här i en vecka då. Så att än så länge så har jag inte haft några dagar där vi får ha sex än. Men det är så roligt för Jakob, han är så här, men han är verkligen inte redo för ett barn till just nu. Han bara, vet du verkligen att den här fungerar? Vet du verkligen att den fungerar? För att det är ju nästan för bra för att vara sant. Alltså det är ju helt knasigt att man bara kan ta tempen och se om man kan bli gravid eller inte. För mig är det så här viktigt att verkligen allt ska vara naturligt. Jag tycker vi stoppar så mycket konstiga saker idag. Så att en sak mindre för mig är verkligen guld värt. Men nu kommer vi in på det roliga. Hur Arnold blev till. För exakt ett år sedan då, så visste jag ju ingen aning så här, om att jag skulle ha en bebis idag. Det var ju helt oplanerat. Jag åt mina minipiller som jag ätit i 10 år. Och de har ju då gjort att jag... Alltså jag har inte haft någon mens på 10 år. Och det är det som har känts lite så här onaturligt. Alltså det har inte känts som att... Alltså så ska det ju inte vara. Det är ju jag som stoppar upp min kropp. Nej men bara för att jag inte vill bli gravid. Det kändes inte rätt. Men såklart var det ju ganska skönt. Men man vill ju att det ska vara så naturligt som möjligt. Jo okej, det var ett år sedan. Jag och Jakob åkte till Ibiza med typ 50 kompisar. Du bodde på ett hotellrum. Alltså det här började ju då med att det är inte själva sexet som gjorde att jag blev gravid. Utan det var ju att jag slarvade med mina p-piller. Eller jag åt dem väl inte exakt samma tid varje dag. Vi hade ett fullspäckat schema, alltså från morgon till kväll. Alltså vissa dagar åkte vi hemifrån klockan 8 på morgonen från hotellet. Och kom tillbaka liksom 2 på natten. Så att, alltså det blev, jag glömde väl bort ett piller kanske. Något tog jag någon helt annan tid än vad jag brukar. Ja men jag hade liksom inte så bra kontroll. Och ja, några veckor senare då så satt jag hemma och bara, gud, alltså jag känner mig väldigt, väldigt konstig. Jag känner mig lite klufsig, känner att min hy var ännu sämre än vanligt. Jag känner mig typ lite svettig nästan. Mina bröst känns väldigt konstiga. Typ jag känner mig trött. Jag känner mig inte sugen på att gå ut på fest med mina kompisar. Jag bara, jag känner igen den här känslan. Jag har känt så en gång tidigare. Och då var ju jag gravid. Jag bara, fast, kan jag vara gravid?
Jag bara, så det liksom gick jag tillbaka i huvudet. Jag bara, Ibiza, okej, oops, tänk om jag glömde ett piller. Jag är ju sådär dålig så jag äter ju inte heller ut efter kartan. Så jag hade ingen aning om vilken dag som jag hade missat eller så. Så, och då så tänkte jag såhär, men gud, jag kanske är gravid. Nej, jag är nog gravid. Och herregud, vad gör vi då? Och då började jag tänka, jag bara, jag får typ fönsterbåterna. Jag bara, men gud, ska jag ha barn i maj? Alltså det var ju första tanken. Och bara, och nästa tanken var såhär, vad ska jag säga till Jakob? Och tredje tanken var, nej men nu måste jag ju kissa på stickan. Jag gick ner till apoteket, in på toaletten, kissade på stickan. Och sen började jag ju bara gråta. Och det är ju verkligen inte så man vill att det ska vara när man får reda på att man är gravid. Alltså då vill man ju att det ska vara så här, woo, happy times, och liksom fira med sin partner. Men och så kissade jag, så var det ju positivt. Jag bara, shit. Jag bara, jag kanske vill behålla det. Alltså det var ju min första tanke. Och så tänkte jag så här, gud, Jakob kommer inte vilja det. Han håller precis på att starta sitt företag. Han håller på att jobba jättemycket. Jag bara, det kanske inte är så praktiskt just nu. Men jag ringde i alla fall upp Jakob och bara, du måste komma hem nu. Så Jakob kom alltså hemspringandes, precis som han gjorde under förlossningen. Kommer ni ihåg det? Sjukt, jag har precis ringt Jakob. Hej älskling. Ja, vi får åka till sjukhuset. Jag står på 7-11, jag vet inte vad jag ska göra. Men jag skyndar med. Ja, puss. Så jag fick ringa honom och bara, vattnet har gått. Exakt så var det, fast jag bara, du måste komma hem nu. Gud vad sjukt. Precis på samma ställe typ. Men då i alla fall kom Jakob hemspringande och han fattade att det är någonting. Han bara, är du gravid? Jag bara, ja, jag är gravid. Och liksom, han bara, men gud, hur kunde du vara så slarvig? Och det här vill vi ju planera och hit och dit. Och jag kände såhär, shit, jag bara, men gud, vi kan inte behålla det, eller ska vi göra det? Alltså, man vill inte att det ska vara så när man blir gravid. Utan man vill ju heller att det ska vara en fin stund att få fira det. Men det var inte riktigt så för oss. Så sen så tog det i alla fall, Arnold, har du för öronen? Det tog ju typ så här en vecka, 10 dagar innan vi hade bestämt oss för att behålla barnet. Alltså, för nu kanske ni tänker sig, gud vad hon är elak att hon kanske inte ville behålla honom. Men, alltså det är ett jättestort steg att skaffa sig ett barn. Det är ingenting man bara så här bestämmer sig för sådär, tycker jag i alla fall. Men efter lite övervägning och övertalning så bestämde vi oss för att behålla Arnold. Vi berättade ju för alla våra kompisar och hela våra familjer. Och bara, vad tycker ni? Och då blev ju bra i slutändan. Men efter den här incidenten så är ju både jag och Jakob såhär, okej, men nu liksom, vi kan inte riskera att det här händer igen. Så att nu måste vi hålla koll på mitt preventivmedel. För det finns ju ingenting för killar än vad jag vet, förutom kondomer. Så att den här, alltså, känns verkligen hur bra som helst. Alltså den här natural cycles termometern. För att jag slipper ju alla då hormoner som jag får i mig när jag käkar p-piller. Och Jakob bara säger, men vadå, den där kan inte funka, hur kan den funka? Och då fick jag ju det samma om att kolla, den har blivit certifierad. Det här är alltså den första, för att det är ju den här tillsammans med appen som visar att jag inte kan bli gravid. Så att, alltså det här är första, en app som alltså är certifierad som ett preventivmedel. Alltså, heja dagens teknik säger jag, för det är ju helt otroligt. Det är ju nästan för bra för att vara sant, men det är sant och det är väldigt bra. Så att, ja, så jag är väldigt taggad på att se nu hur många dagar som jag kommer kunna bli gravid per månad. Alltså för då kommer jag se en så här översikt i appen, bara okej, de röda dagarna är de som jag kan bli gravid på. Alltså jag har ju massa kompisar som är såhär, men gud, jag tror inte ens att jag kan bli gravid. Och jag har ju också trott att jag inte kan det, men framförallt de många av mina kompisar som har haft ganska mycket oskyddat sex. För de bara, jag har aldrig blivit gravid, jag har haft massa oskyddat sex. Men det är ingen som har lärt oss att man bara kan bli gravid ett visst antal dagar per månad. Alltså typ såhär barnmorskan på ungdomsmottagningen när man var 14. Nej, så att, alltså jag är riktigt peppad på att se hur många. Tänk om jag kan bli gravid varje dag, varje månad. Eller då funkar jag inte, men det vore ju sjukt. Alltså Jakob tror ju att jag kan bli gravid exakt hela tiden. Så han tror ju typ att jag kan bli gravid när han petar på mig. Eftersom att jag har blivit gravid 2 gånger med honom. För första gången jag blev gravid. Och ja, då fick jag göra abort. Det var 5 år sedan. Har du tagit tempen idag? Och då kan man ju se det på min app. Frågan är om vi kanske ska dela appen. Jag ska nog börja dela på honom så att han kan hålla exakt koll på min temperatur. Det är nog en bra idé. Alltså nu, det första är ju att så här, komma ihåg att ta den varje morgon. Alltså man måste ta den innan du typ har ätit och druckit. Och jag är ju en sån som typ dricker i sömnen på morgonen för att jag är alltid så himla himla törstig. Men så nu har jag ställt ett alarm där det står så här: natural cycles, ta tempen nu. Och så går det alarmet går alltså 5 minuter innan min veckaklocka. Ja, det är i och för sig jättekonstigt, för då blir det som att det här blir min veckaklocka.
Nej men så Anna blev alltså till på grund av ett slarvfel. Men just nu så är det ju världens bästa slarvfel, måste jag ju säga. Så summan av kardemumman, så måste jag säga att det här är, tycker jag faktiskt, är det mest moderna sättet. Det finns ju till och med en app liksom, att hålla koll på sin ägglossning och när man kan bli gravid eller inte. Så att alla ni som är över 18 och som tycker att det här verkar ju helt fantastiskt att slippa massa onödiga hormoner, ni kan gå in på länken här nere och så får ni en rabattkod för en årsprenumeration. Och i den här prenumerationen så får ni också hem lite kondomer och andra härligheter i en liten goodiebag. Vi hörs snart!